Alexander Salachenko är Lisbeth Salanders pappa. Hon attackerade honom med brandbomb 1993 och det gjordes en polisutredning efteråt. Inte av den öppna polisen utan av säkerhetspolisen. Det är den där La Salander-slynan. Hur såg han ut då? En blond pansarbrytande robot. Ja, vi har tagit fram en fantombild som bygger på de vittnesmål som har kommit in. Här, hon tappar dem. Lisbeth! Tror du att det var en slump att Bjurman blev hennes förvaltare? Nej. Jag skulle ha gjort det för länge sedan. Det här är Björks utredning från 1993. Kommer bud till dig? Kan inte du dra några kopior på det? Jag vet inte om jag gillar det här. Jag tänker stå vid hennes sida hela vägen. För jag är skyldig henne det. Hej pappa, var har du hittat det där missfostret då? Menar du att du inte förstått vem Niederman är? Han är din bror. Va? Jag har tänkt på dig genom åren. Ungefär varje gång jag ser mig själv i spegeln. Jag hatar dig. Du har gjort för många misstag. Polisen kommer identifiera dig. Hör du mig? Kom. 8120. Hör du mig? Kom.
länsväg 46 vid 6-tiden i morse. Förövaren försvann sen från platsen i polisernas bil. Enligt polisens presstalesman i Västra Götaland har man ännu inget signalement på förövaren, men incidenten sätts i samband med händelserna i Gosseberga tidigare i morse, då den efterspanade Lisbeth Salander greps i samband med skottdrama. Hon är förd till Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Hennes tillstånd uppges vara kritiskt. Polisen väntas kalla till en presskonferens senare idag. Vi har opererat henne och avlägsnat en kula i huvudet. Det är en allvarlig skada. Dessutom har hon skottskador i vänster höft och höger axel. Ja. Vad kommer hon klara sig? Hon är stabil just nu. Om inga komplikationer tillstöter borde det gå bra. Får jag besöka henne? Inte nu. Jag är en nära vän. Du kan vänta om du vill, men jag kan inte lova något. Ja, visst, jag kommer. Skulle Lisbeth Salander vara oskyldig, menar du? Jag vet faktiskt inte. Du får läsa själv. Det har begåtts en rad grova rättsövergrepp mot Lisbeth Salander. Allt finns dokumenterat här. Det är en polisutredning från 93. Det här är ju en hemligstämplad originalhandling. Var har du fått den ifrån? Jag fick den av Micke Blomqvist på Millennium. Ja, och var fan har han fått den ifrån? Ja, det får vi väl fråga honom. Hej. Kan du öppna ögonen? Anders Jonasson heter jag. Jag är läkare här. Du befinner dig på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Kan du räkna till 10? Det är bra. Ja, tack. Hej. Har vi någon namn eller? Ja, Holm och Jonasson. Okej. Nej, oj jävlar. Kan gå in till henne. 3 minuter. Okej. Du måste klara det, Lisbeth. Jag vill anmäla ett brott. Min dotter har försökt mörda mig. Vi återkommer till det. Men först så vill vi höra dig angående Ronald Niederman. Jag har goda skäl att tro att han mördade en polisman och skadade en annan i morse. Oj. Jag vet inte vad han sysslar med. Däremot vet jag att min dotter försökte mörda mig i natt. Ronald Niederman är efterlyst. Har någon aning om vad han kan vara? Ja, Semeran. Jag bara blir lite rädd för honom. Jag är bara en gammal, skadad människa. En invalid. Du vet vem du är. Ja, vi har läst din Säpoakt. Och vi vill också höra dig upplysningsvis om 3 mord i Stockholm. På journalisten Dag Svensson och hans sambo Mia Bergman. Och på advokat Nils Bjurman. Det vet jag ingenting om.
Så nästa gång vi hör dem måste vi ha mycket mer på fötterna. Ja, verkligen. Du, jag åker till Gosseberga nu. Kollegorna lovar att plocka upp mig. Ses. Ja, det gör vi. Hej. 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 Har du träffat Lisbeth Salander? Men till oss sa de att hon var nerköpt. Ja, det är hon också. Har du träffat Sarachenko? Vad sa han? Vad händer nu? Nej, jag ska prata med läkarna. Och sen ska jag försöka få tag på en tågbiljett till Stockholm i eftermiddag. Du kan åka med mig, jag har bil. Om du vill. Doktor Jonasson kommer alldeles strax. Tack. Jag tänker skriva storyn om Lisbeth och jag tänker publicera den i nästa nummer av Millennium. Jag tänker skriva allt. Hur Säpo har samarbetat med en psykiater för att få henne inlåst på dårhus. Det kommer bli ett jävla liv. Ja, det är jag övertygad om. Till dess får ni se till att haffa den där Niederman. Bevisläget är ganska tunt än så länge. Han är väl inte riktigt typen som erkänner heller. Nej. Jag behöver någon på insidan som jag kan lita på. Jag behöver veta hur det går i åtalet mot Lisbeth. Det låter som ett bra sätt att få sparken. Ja, man lägger den där på 7:an och lägger av förbandet så tittar jag på det sen. Bra, ge mig en kvart bara. Jag undrar när någon av er skulle dyka upp. Vi har diskuterat hur vi ska kunna hjälpa dig. Men för att utarbeta en strategi så måste vi höra din version också. Och hur skulle den strategin se ut? Den ska vi komma fram till gemensamt. Men jag tror att det kommer bli svårt att komma undan ett kortare fängelsestraff. Oj då, oj då. Känner du det? Ja, vi bistår med advokat och allt som behövs. Men du måste samarbeta och ge oss vissa garantier. Niederman är syndabocken här. Det var han som sköt Lisbeth. Det finns grava misstankar även mot dig som kan vara lite svåra att komma förbi. Ja. Det är ett problem. Det är ett problem. Och löser ni inte det kommer jag kontakta media. Jag har namn, datum, händelse, allt. Ja. Jag kan sänka er fullständigt. Jag är en överlevare. Det borde ni veta vid det här laget. Sarachenko, du förstår inte. Nej, du som inte förstår. Det här samtalet är avslutat. Klockan är 11 här i Ekot. Efter morgonens polismord utanför Gosseberga har spaningarna efter den misstänkte förövaren intensifierats. Polisen har identifierat mannen som den 35-årige Ronald Niederman. Han har blont, kortklippt hår, är 205 centimeter lång och kraftigt byggd. Han är beväpnad och anses av polisen som mycket farlig. Enligt uppgift till Ekot har den nationella insatsstyrkan kallats. Hej Lisbeth. Hur mår du? Kommer du ihåg mig? Anders Jonasson heter jag. Jag förstår om du är trött. Du hade en skottskada i huvudet när du kom in.
Kulan satt kvar, men vi lyckades ta bort den. Vad vi kan se så har det inte skadat några vitala delar. Vi har också en skottskada i höger axel och i vänster höft, men kommer att läka fint. Hjärnskador är komplicerade, ibland kan man inte upptäcka dem på en gång. Du ska inte oroa dig. Polisen har varit här och ville tala med dig, men jag har sagt nej på grund av ditt tillstånd. Kommer säkert tillbaka, men just nu släpper jag inte in dem. Lever Salasjenko? Menar du Karl-Axel Bodin? Jo, han lever. Han ligger här nere i korridoren. Rätt illa tilltygad, men hoplappad och stabil. Min text den kommer landa mellan 40-50 sidor. Och sen vill jag vill ha delar av Björks utredning som faksimil. För jag är starkare, snyggare. Bildmaterial då? Vad har vi där? Nej, inte mycket. Ja, vi kan ju lätt få fram bilder på Gunnar Björk, Teleborgen, förhoppningsvis Salasjenko. Några bilder på Sankt Stefans sjukhus vore väl bra att få in. Ja, och Lisbeth. Det låter ju som minst 75 sidor. Ja, och det kan bli mer. Det kommer bli jävligt bra. Finns det någon möjlighet att få fram flera namn? Björk var ju bara en underhuggare. Nej. Vi måste fokusera på det vi har. Och vad vi kan hoppas på att publiceringen tvingar fram några i ljuset. Att det ena är det andra är det tredje och så vidare. Hej. Nu jobbar jag. Hur mår du egentligen? Ja, du ser helt slut ut. Jag är helt dränerad alltså. Ja, vill du prata? Nej, inte nu. Jag måste hem och sova. Vet du, då tycker jag du ska göra det. Åk hem och sov nu. Okej. Hennes namn är Lisbeth Salander. Och Sverige har lärt känna henne genom polisens presskonferenser och kvällstidningarnas löpsedlar. Hon är 27 år gammal och 150 centimeter lång. Hon har beskrivits som psykopat, mördare och lesbisk satanist. I detta nummer av Millennium berättar vi historien om hur statstjänstemän konspirerade mot Lisbeth Salander för att skydda en patologisk sjuk mördare. Alexander Salasjenko, en avhoppad GRU-agent från Sovjet. I Sverige har han gjort sig skyldig till grov kriminalitet, vapenhandel, narkotika, trafficking och misshandel. Alexander Salasjenko är Lisbeth Salanders far. Herr Bodin, kom nu går vi tillbaka. Det här är ju inte ert rum. Så.
Den här vägen. Varsågod, det är hjälpt. Tack. God afton, jag söker Fredrik Clinton. Ja, vem får jag hälsa ifrån? En gammal kollega till honom. Pappa vilar, men varsågod och kom in. Salasjenko gör det som är bäst för honom själv, oavsett konsekvenser. Det är mitt omdöme också. Om han börjar prata, då måste han ha bevis. Bevisen de finns i arkivet och bara där. Så de kommer han inte åt. Nej, det gör han inte. Men vi kan inte riskera att han börjar prata så enkelt. Vi måste få honom att hålla tyst till varje pris. Vi är överens. Det brukar vi vara. Men du ser hur jag har det. Fredrik, vi behöver dig en sista gång. Jag kan inte. Jag befinner mig 5 timmar varannan dag på sjukhuset i en dialysapparat. Jag kommer att dö snart. Och någon ny njure kommer jag inte hinna få. Så är det, min vän. Tack, lilla vännen. Det är nybakat. Jag visste inte att du hade en dotter. Nej. Vi vet inte så mycket om varandras privata liv. Ändå har vi arbetat tillsammans i över 35 år. Lisbeth Salander då? Åtalet är ju redan väckt. Vad gör vi med henne? Åklagaren begärt Lisbeth häktad för mordförsöket på Salasjenko och hennes pappa. Men rättegången kommer handla om andra saker som är lika viktiga som mordförsöket. Ja, vadå då? Det som hände i Gosseberga, det var en lång förhistoria. Det handlar om våld, utnyttjande av Lisbeth och hennes mamma. Och det är det du ska bygga ditt försvar på. Och här har du ett väldigt starkt bevismaterial. Som är väldigt hemligstämplad, ja. Bry dig inte om det. Du har fått det från en journalist som han vill inte säga var han fått det ifrån. Nummer 429 från Stockholm ankommer till spår 6.
behöver ingen försvarare. Du kommer att bli åtalad för mordförsök på din pappa. Och Micke tror att de kommer att försöka tvångsplacera dig på psyket igen. Så du kommer att behöva en försvarare. Men du kan välja en annan. Om du inte vill att domstolen ska utse en offentlig försvarare åt dig. Ska jag tolka din tystnad som att jag ska gå? Det är ditt val. Du har inte en cigarett. Du, har du nikotinplåster? Ja, visst. Ett ögonblick. Bra, tack. Hallå, jag är inne på rum nummer 3. Kommer de akutvagnar hit snart? Jag ringer också. Den här kopian har jag fått utav Micke. Jag tror att du vet vad den innehåller, va? Vi kommer att behöva prata med varandra en hel del, du och jag. Då vill jag att du är helt uppriktig mot mig. Micke har berättat det mesta, men det är några saker som han har sagt att han vill att du själv ska avgöra om du vill berätta. Jag antar att du vet vad han menar. Det är någonting med datorer och en DVD-skiva. Efter allt vad vi har gjort för dig under alla dessa år så hotar du oss. Det är magstarkt. Jag är en överlevare. Jag gör det jag måste för att överleva. Nej, du gör det för du är en ond och genomrutten människa utan heder, utan moral. Jag kommer hit för att ge dig vårt besked. Vi kommer inte att hjälpa dig den här gången. Punkt. Det har inget val. Jag förstår inte det. Livet har lärt mig att det alltid finns ett val. Idioter. Idioter. Jag kommer att krossa er. Du kommer inte att göra någonting alls. Nej, Vips! Förlåt. Jag ska titta vad det är. Han har en pistol! Fort! Vänta! Vi har fortsatt förstärkt bevakning på alla flygplatser och färjelägen. Och jag tror att det är klokt att vi behåller den. Hur stor är risken att Niederman trots allt har lämnat landet? Svårt att säga. Personligen tror jag att han är kvar i Sverige. Men är det så att han har stuckit så har han lyst i hela Europa. Han lär inte komma någonstans. Han har ingen flickvän här? Han tycks leva som en eremit. Salasjenko är den enda människa som vi vet han har haft kontakt med. Och av honom får man ju inte ut ett sant ord. Nej, men hör Salasjenko igen i alla fall. Du har ju läst utredningen. Gunnar Björks. Ja, jag har bläddrat lite i den, ja. Salasjenko kanske tror att han har beskydd från de som skyddade honom förut. Det är därför han inte säger någonting. Ja, det kan vara så. Men vi får hålla det utanför det här. Eller rättare sagt, vi måste det.
Riksåklagaren har dragit in utredningen så den finns inte längre. Vad fan säger du? Enligt riksåklagaren så är Björks utredning oanvändbar i en rättegång eftersom den är hemligstämplad. Salasjenko är skjuten. Han är död. Någon gick in på Sahlgrenska och sköt ihjäl honom. Du, jag förstår inte att polisen inte haft bättre bevakning. Nej, det är helt obegripligt. Man tror inte att sånt här kan hända. Inte här i alla fall. Ja, men gå beväpnad in på en avdelning på det här sättet och döda en patient. Helt jäkla otroligt. Ja, och sen höll han på att rycka i dörren hela tiden också. Men han fick ju inte upp den och det var så overkligt. En gammal gubbe med pistol i handen. Och sen så hörde jag skottet också när han sköt sig utanför. Men är du säker på att försöka ta sig in till Lisbeth? Ja, det var helt fruktansvärt. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv ju. Vill du ska åka ner? Jag kan åka ner om du vill. Nej, det behövs inte. Jag ska sova hos Vera, du vet min gamla studiekompis Vera Åkerlund i Kolltorp ikväll. Så att, Vilken presskonferens på polishuset klockan 3. Jag måste sluta. Ta hand om det nu. Ja, men det är bra. Vi hörs. Ja. Hej. Hej. Åh. Fredrik, vad i hela världen? Kom in, kom in. Vi försöker få fram information om det nu. Vid vilken tidpunkt var det? Ja, det får du ta reda på. Helvete. Ni vet vad som har hänt? Salasjenko är skjuten. Det verkar vara Evert Gullberg som har skjutit honom. Jag ringer tillbaka. Alltså, det är fullkomligt jävla kaos där nere. Vi har inte fått någonting bekräftat. Då kan jag bekräfta det. Det var Evert som sköt honom. Det var helt enligt planerna. Ska jag ordna med lite kaffe eller något? Nej, inte nu. Inte nu. Vad fan är det du säger? Vilka planer? Gullberg hade bara några månader kvar att leva. Han hade cancer i levern. Han valde att göra en sista insats för oss. Han gick med den äran. Så du visste att han skulle döda Salasjenko? Ja, självfallet. Hans uppdrag var att tysta Salasjenko och Salander också, var det tänkt. Är du lika jävla rubban som Gullberg? Välj dina ord, Hallberg. Det var ett riktigt beslut. Vi gjorde det som var nödvändigt. Nödvändigt? Beslut? Och Gullberg har ingen mandat att ta några jävla beslut överhuvudtaget. Vad som än händer kommer Salasjenkos död inte att ha någon koppling till oss. Och inte Evert Gullberg heller. Vår uppgift, det är att fatta de beslut som ingen annan vågar ta. Allra minst politikerna. Så enkelt är det. Och en sak till. Jag återgår i tjänst. Jag kommer att leda den operativa verksamheten till den här krisen är över. Mannen som avlossade de dödande skotten mot Carl-Axel Bodin och därefter tog sitt eget liv är identifierad
som en 78-årig pensionär. Han har tidigare varit verksam som revisor och skattejurist. Vad heter han? Vi vill inte gå ut med den informationen just nu. Vad hade han för motiv att skjuta Bodin? Finns det någon koppling till Lisbeth Salander? Att det skulle finnas någon koppling till Salander, det kan vi bestämt dementera. Det här tycks handla om en ensam gärningsman som har agerat utifrån en helt egen paranoid föreställningsvärld. Han har skickat en mängd brev till bland annat kända politiker och till media där det förekommer dödshot mot just Carl-Axel Bodin. Varför då? Ja, Säkerhetspolisen håller på med analysen just nu, men allt tyder ju på att mannen var psykiskt sjuk. Vad betyder det här för målet mot Lisbeth Salander? Ja, för närvarande ingenting. Carl-Axel Bodin hann ju avge sitt vittnesmål till polisen och vi har god teknisk bevisning mot Salander. Den här mannen verkar ha försökt ta sig in till Lisbeth Salander, men du anser inte att det finns någon koppling till Salander här. Det hänger ju inte ihop, så varför skulle han ta sig in i hennes rum? Jag kan inte kommentera det. Däremot kan jag säga att vi har förstärkt bevakningen på Sahlgrenska. I ett annat brev så påstår han att Bodin ligger bakom Palmemordet och att han haft planer på att förgifta svenska folket med klor. Sjukt och tragiskt, helt klart. Ja, men hur kommer han i kontakt med Salasjenko? De måste ha setts någon. Men det vet vi inget om. Man går ju rakt in på en avdelning, skjuter Salasjenko, går vidare mot Lisbeth och du tror att det är en tillfällighet? Men jag vet inte. Ja, men tänk om han visste att Carl-Axel Bodin var Salasjenko och Lisbeth hans dotter. Det är ju en handfull personer i hela Sverige som har känt till Salasjenkos identitet. Jag tror inte att Evert Gullberg var en av dem. Ja, men tänk om! Då handlar det om något annat, eller hur? Eller hur? Ja, det ska vi inte utesluta. Men just nu så pekar det mesta på att det handlar om en förvirrad gammal farbror från Gnesta som har spårat ur. En annan sak. Riksåklagaren har plockat in Björks utredning. Va? Med motiveringen att innehållet är kvalificerat hemligt. Det måste hänga ihop. Vi hörs, Vera. Hej. Hurra! Kan jag få tillbaka min väska? Ge mig väskan! Men vad fan! Så kommer en snubbe på en moppe förbi och rycker väskan. Va? Hur är det med dig då? Åh, gud. Är det okej? Nej, med mig är det bra. Men i väskan så låg det Björks utredning. Ja, men det är lugnt. Jag har den hemma. Jag gör en kopia. Men Annika, jag ringer upp dig.
Annika? Ja, hej, det är jag. Fan, de har varit här och snott min kopia av utredningen också. Jag stack hem här nu för att kolla. Ja, det är katastrof. Nej, men herregud, det är det minsta man kan säga ju. Tyngsta delen av bevisningen. Nästa nummer av Millennium. Allt bara klappar ihop. Åh, herregud. Åh, nej. Fan! Men vad tänker du göra då? Jag vet inte. Ja, men vad kan du göra då? Vet inte. Jag har ingen bevis mot Teleborg, inget mot Björk. Det är absolut det sämsta som kunde hända. Sonny! När fan kom du ut? Ja, i morse kom jag ut. Magge också? Nej, han blir nog kvar ett tag till, tror jag. Schysst att se dig. Har du koll på vad som har hänt? Nej, inte ett piss. Ja, polisen gjorde husrannsakan samma dag som ni greps. Va? Ja, alltså de hittar ju ingenting. Ja, sen kom den där blonde saten hit och ville ha hjälp med ett gömställe. Ja, din och Magges polare. Han är fan inte min polare. Han är ju för fan lyst i hela Sverige. Ja, men det var ju därför han behövde ett gömställe. Ja, så jag skickar hem honom till Viktor. Sonny! Jenny! Det är jag, Sonny. Vem var det? Vem fan var det? Niederman. Viktor. Niederman. Ska fan dö för det här. Han ska fan dö för det här. Det var hyggligt av dig att ta dig tid att komma hit. Vi träffas ju inte så ofta nu för tiden. Nej, vi gör inte det. Bor du här ute permanent nu? Ja. Var det Evert Gullberg på Sahlgrenska? Ja. Jag hade ingen jävla aning. Det var han och Clinton som hade gjort upp allt. Jag trodde Clinton var död. Inte riktigt. Var han ute efter Salander också? Det lät nästan så på nyheterna. Ja, båda skulle tystas. Och rättegången skulle förhindras. Det var så det var tänkt. Kommer han ge sig på Salander på nytt, tror du? Nej, det är nog för riskabelt. Men Clinton vill låsa in henne på psyket igen. Det har ju gått att ordna det tidigare. Det känns som det här helvetet började när jag gav utredningen till Nils Bjurman. Det är möjligt att det finns en koppling, men det var ju ingenting som du kunde förutse. Nej, men jag tänker på det hela tiden. Det plågar mig. Ta inte på dig det, Gunnar. Och nu är dessutom utredningen och kopiorna inplockade. Så på den punkten är faran över. Och vad händer nu då? Jag vet inte. Men jag tror Clinton är kapabel till vad fan som helst. Ja, det är Peter Teleborgen. Det här är Fredrik Clinton. Jag utgår från att Annikas och min telefon är avlyssnade. Och för att vara på säkra sidan så utgår vi från också att redaktionens telefoner är avlyssnade och era mobiler. Så vi ska inte prata om det här jobbet på telefonerna utan vi ska använda de här kontantkortstelefonerna.
Och de här använder vi bara när vi pratar om Salasjenko-jobbet och Lisbeth. Allt annat ska vi snacka om i våra vanliga mobiler. E-posten då, är den säker? Nej. Så vi måste tänka på det vi skriver och det viktiga krypterar vi. Men ta inte in nu, Mikael. Nej. Det skulle innebära att hela redaktionen var buggad i så fall. Nej, för det är alltid någon där. Nej, det tror jag inte. Eller vi ska vara på säkra sidan. Någon av oss sover över. Men vi gör upp ett schema nu fram till rättegången. För ryggskott dessutom. Det är allvar. Att Björks utredning stals för 2 olika ställen samma dag, det är ingen tillfällighet. Och att Salasjenko mördas är ingen tillfällighet. Nu försöker man sopa igen spåren. Det är allvar. Ja, men gubben på Sahlgren ska vara ett psykfall. Ja, och det är det man försöker få oss att tro, men jag tror inte det. Inte nu längre. Men då är det de som har skyddat Salasjenko som har satt igång. Säpo alltså? Ja, det kan vara säkert, men det vet vi inte. Men vad vi vet och är säkra på är att de har stora resurser och att de är riktade mot oss. Men det finns ju någonting bra med det här trots allt. De som avlyssnar Mikael och Annikas telefon, de tror ju inte att vi har tillgång till Björks utredning längre. Det ska ju de fortsätta tro. Åtalet mot Lisbeth Salander är inget komplicerat ärende. Nej. Även om målsägaren Alexander Salasjenko själv är död. Men skulle hela sanningen om Salasjenko-fallet komma ut skulle det komplicera rättegången på ett olyckligt vis. Ytterst handlar det om människoliv. Om Sveriges relation till främmande makt. Och om Säkerhetspolisens hemliga kontakter. Ja, jag läste väl utredningen mest som en bakgrund. För åtalet mot Lisbeth Salander så har det ingen större relevans. Och nu har ju RÅ dessutom dragit in den. Exakt. Men delar av utredningen kan vara användbara. Särskilt som Lisbeth Salander försökt mörda sin far tidigare. Vi ska se om du kan få tillgång till den delen. Ja, det kunde man ju kanske ha nytta av. Då ska jag se till att du får den. Vem är din chef? Du får nöja dig med att mina instruktioner kommer från högsta ort. Och det innebär också att du inte kan tala med någon annan än mig om det här. Jag ska vara ytterst diskret. Ja, det är Björk. Ja, hej. Det är Jan Bublanski, våldsroten i Stockholm. Nå, hej du. Du, jag tänkte föreslå ett möte. Jaså, jaha. Jag håller på med en utredning som jag tror du skulle kunna hjälpa mig med. På vad sätt då menar du? Det gäller mordet på Salasjenko. Du har ju en del kunskaper om honom. Jag lämnade SÄK för 10 år sedan. Jag är sjukpensionär nu. Jag hade tänkt mig ett vänskapligt samtal. Kollegor emellan. Hemma hos dig kanske? Du, jag tror inte det. Ja, jag kan naturligtvis skicka några och hämta in det också. Okej. Kom imorgon efter 11. Hur kan han vara så dum att han går med på ett möte? Hur tänker han? Var inte Björk som lånade ut Salander-utredningen till advokat Bjurman också? Jo, dessvärre. Utfodring. Jajamän. Pannbiff idag. Härligt. Varsågod. Tack, tack. Lisbeth. Lisbeth. Behöver du hjälp? Nej, tack. Ät nu ordentligt.
har ett förslag. Jag tänker inte köra hem ikväll. Jag har bokat ett rum. Vill du sova över? Jag är helt slut. Så skitdåligt på redaktionen. Ja, men då sover vi bara. Det är 4:e gången den här bilen på samma plats. Är du säker? Ja. Anders Jonasson. Ja? Mitt namn är Peter Teleborgan. Jag är överläkare vid Sankt Stefans psykiatriska klinik i Uppsala. Jag skulle behöva ha ett privat samtal med dig. Det gäller en av dina patienter, Lisbeth Salander. Jaha. Ja. Okej. Jo, jag har haft hand om henne sedan hon var 12 år. Och har en mycket god insikt i hennes sjukdomsbild. Hur ser den ut? Jo, Lisbeth lider av en allvarlig psykisk störning. Hon har uppenbara vanföreställningar med tydliga paranoida och schizofrena drag. Och som alla sociopater saknar hon helt empati. Ja, enkelt uttryckt. Ja, jag uppfattar henne som sluten, men inte som paranoid sociopat. Hon är extremt manipulativ. Det ingår i sjukdomsbilden. Hon visar dig det hon tror du vill se. Ja, som du förstår så känner jag stor oro för hennes psykiska tillstånd. Ja, det förstår jag. Så jag måste få träffa henne för att i första hand göra en utvärdering av hennes tillstånd inför rättegången. Tyvärr, det kan jag inte hjälpa dig med. Jag har det medicinska ansvaret för Lisbeth och min bedömning är att hon inte är stark nog att träffa någon annan än sin advokat. Jag har åklagarbeslut på att få träffa henne. Jag hade hoppats på att få slippa bli formell så här kollegor emellan, men nu får jag väl bli det. Som läkare borde du känna till att det är min bedömning och mitt ord som gäller här oavsett åklagarbeslut. Så jag får be dig ha tålamod i väntan på att jag ändrar min medicinska bedömning. Nåväl. Jag hade hoppats på ett mera professionellt bemötande. Björk? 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 Hej. Går det bra? Jag kikar på den. Hur mår jag?
Helt klart på bättringsvägen. Ska jag prata med sjukgymnasten och se till att du får lite hjälp och komma igång försiktigt med rehabiliteringsträning. Jag behöver ingen hjälp. Det tror jag nog inte pilla på sårskorpan. Och så tycker jag att du ska äta lite bättre. Jag borde göra någonting åt maten på det här stället. Maten? Ja, kan jag fixa en pizza eller något? Ja. Pizza vet jag inte om det står på landstingets menyer. En doktor, Peter Teleborian, var här och ville träffa dig. Och ni hade haft kontakt tidigare, sa han. Han fick i alla fall gå med oförrättat ärende. Bra. Det har väl varit så i vår verksamhet att vi arbetar tillsammans ibland i flera decennier utan att känna varandra privat. Vi som arbetat länge tillsammans med Gunnar kände honom som en stark och pålitlig medarbetare. Att han valde att avsluta sitt liv för egen hand, det känns tungt att acceptera. Men det var hans val. Och det är värt vår respekt. Och kan vi verkligen utesluta att regeringen har känt till det? Ja, då måste jag veta om att en rysk spion hoppar av till Sverige. Något annat är absurt. Ja, verkligen. Får se, vi hade borgerlig regering 1976 när Salasjenko hoppade av. 30 år sedan och ingenting har läckt ut. Så det skulle aldrig gå att hålla hemligt så här länge om massa politiker kände till det. Herregud, alla skriver ju memoarer nu för tiden. Vad är samma med Säpo? Det skulle läckt förr eller senare. Det måste vara en liten hemlig grupp som agerar på egen hand. Med stora resurser och inflytande. Men om ingen har läckt om den här verksamheten eller gruppen på över 30 år. Jag menar, var ska vi börja gräva? Ja, det bästa var det Evert Gullberg. Om vi kan få fram mer på honom kanske kan leda någon vart. Men det är svårt. För det får inte ta tid. Så Millennium kommer i kläm. Så tidningen måste ut samtidigt som rättegången. Självmord genom hängning. Gunnar Björk hängde sig i sin livrem. That's it. Hur många fler än du vet att Bublanski tog kontakt med Björk? Ingen, vad jag vet. Jag satt på massa information om Salasjenko och Lisbeth. Du har ju läst utredningen. Mm. Björk är död, Salasjenko är död och innan Gullberg dog försökte han ta sig in till Lisbeth för att tysta henne. Tror inte du att det hänger ihop? Men vi vet ingenting om Evert Gullberg. Med betoning på vet. Man kan ta upp konspirationer om väldigt mycket, men det stämmer nästan aldrig. Nej, men det stämmer för mig. De kommer försöka komma åt Lisbeth. Tysta henne eller manipulera nästa rättegång. Det här är inte Vitryssland. Man manipulerar inte en rättegång i Sverige. Och vilka är det du pratar om? Det vet jag inte. Men hoten mot Lisbeth ökar. Hon kommer bli utsatt för ett nytt rättsövergrepp eller något mycket, mycket värre.
Den här var tydligen till dig. Jo, men nu är det ju Dr. Jonasson som har det medicinska ansvaret för Lisbeth Salander och det står över mitt beslut. Jo, förvisso. Men jag hade inte räknat med att han skulle börja konstra och vara formell. Dessutom hänvisar han till Salanders advokat och kräver ett godkännande från henne. Jag menar, är det verkligen korrekt? Ska en advokat få hindra en psykiatrisk undersökning? Nej, naturligtvis inte. Och det menar ju inte Jonasson heller. Men hans medicinska bedömning, den måste vi nog respektera. Lisbeth Salander blir friskare för varje dag. Det är bara en tidsfråga innan du får träffa henne. Ja, en undersökning av det här slaget kan ta sin tid. Salander är ett komplicerat fall. Jag känner henne. Hej då. Det här är de delar av Björks utredning som jag lovade dig. Tack. Ja, bra. Så var det en sak till. Det har kommit synpunkter från högre ort om det lämpliga i att Jan Bublanski leder det här arbetet. Jaha. Ska Hans Faste ta över Salanderutredningen? Är han inte riktigt klok? Kommer uppifrån, det är inte hans beslut. Men vem säger det då? Någon som tycker att Hans Faste är rätt man och jag är fel. Jag vägrar lämna över vårt material till den idioten. Han är en stor jävla mansgris och han hatar Salander. Det är nog det som är hans meriter, Sonja. Jag hörde att vi skulle dela på oss. Alltså, det hörde du. Hur länge har du känt till det här? Sen i morse. Hur så? Tror du att jag konspirerar med Ekström, eller? Du, vid utredningen och allt material kan inte jag få in det på mitt rum så fort som möjligt. Visst. Jo, förresten, Niederman, hur går det med honom? Jo, det går nog. Jag tror den jäveln har lämnat landet. Jag gillar inte det här. Fy fan vad jag inte gillar det här. Hej. Du, vi sågs på sjukhuset. Det var samma natt som Lisbeth Salander kom in. Ja, jag minns det, ja. Ja, jag vill prata med dig om en sak. Jag lämnar inte ut någon information om Lisbeth Salander. Om det är det du är ute efter. Nej, det är inte det det handlar om. Jag vill ge dig information om Lisbeth. Viktig information. En sån konspiration, det... Du får ursäkta, men det låter helt osannolikt. Ja, och jag förstår man kan tycka det. Men jag försäkrar dig, allt är sant. Allt kan dokumenteras. Jag tänker också publicera hela historien. Och samtidigt håller jag på att bygga upp Lisbeths försvar inför rättegången. Och det är därför jag är här. För jag tänker be dig om en sak. Jaha, vadå? Lisbeth har hemligheter. Privata. Så hon skulle kunna behöva i sitt försvar. Och för att komma åt bevisen skulle hon skulle behöva den här. Åklagaren har lagt restriktioner. Jag vet, och det är därför jag frågar dig. Vi har aldrig stått inför ett allvarligare hot än nu. Då gäller det att sluta leden och slå tillbaka. Eller vill du något annat? Jag vill bara veta hur Gunnar Björk dog. Jag kände honom. Han skulle aldrig ta livet av sig. Sånt vet man inte. Jag träffade Gunnar för 2 veckor sedan. Och då fanns det ingenting som tydde på det. Du träffade honom? Var då? I hans hus på landet. Jag ville bara veta vad som hände när Gullberg sköt ihjäl Salasjenko. Och det fick han veta? Ja.
Varför skulle han inte få veta det? Och nu vill jag veta hur Gunnar dog. Han hängde sig i sin livrem. Hej. Hej. Hur känns det? Okej. Jag får känna lite på det. Ja. Har du ont? Nej. Hur är det med huvudvärken? Okej. Det försvinner mer och mer. Ja, bra. Poliser från Stockholm har ringt igen. Hans Faste hette han den här gången. Presenterade sig som spaningsledare. Verkar oerhört angelägen om att få komma hit och förhöra dig. Kan du böja huvudet bakåt själv lite så bara? Bara inte för långt. Så. Ja, jag blir rätt irriterad på att de är så påstridiga. Jag kan inte hänvisa till ditt medicinska tillstånd så länge till. Du börjar bli för frisk. Förstår du? Ja. Men jag sa att du behöver ett par veckors rehabilitering till. Och efter det så kommer du bli förflyttad till häktet i Stockholm. Okej. Förlåt om jag frågar, men jag har sett den här tatueringen du har på ryggen. Den verkar ganska stor. Varför har du gjort den? Varför frågar du det? Ren nyfikenhet. Av privata skäl som jag inte vill prata om. Okej. Förlåt. Oh, wow. Måste ha gjort ont det där. Tagit tid. Ja, gjorde både ont och tog tid. Ursäkta. Hej Lisbeth. Med den här har du möjlighet att berätta din version av vad som hänt dig. Din självbiografi. Annika vet inte om att du har tillgång till din handdator och så måste det förbli. Jaha. Så det här är mannen i den svarta Saaben. Göran Mårtensson. Kustjägare. Sen polishögskolan. Arbetade som polis mellan 91 och 96. Därefter försvann han från yttre tjänst. Säpo. Han är anställd på Säkerhetspolisen. Men är utlånad till kontraspionaget. Och där har man aldrig hört talas om honom. Ja, vad betyder det? Att de ljuger? Nej. Det är alltså någon som försöker dölja och mörka det jag håller på med. Och tyvärr kommer inte vår kontakt längre än så. Hur går vi vidare då? Jag har en gammal vän som jag skulle kunna fråga. Men då måste jag berätta alltihop för honom. Vem är det? Han arbetar på författningsskyddet. Han kan gå vidare om han finner det motiverat. Är han pålitlig? Han är en gammal vän, Mikael. Ja. Okej, vi hörs. Okej. Om jag ska sammanfatta vad du har sagt här nu, så har alltså ett antal säkerhetspoliser sett genom fingrarna med en rad grova brott mot en svensk kvinna. Precis. Falskeligen låter spärra in hennes dotter på mentalsjukhus. Och gett frikort åt en avhoppad rysk spion i dennes rent kriminella verksamhet. Ja, det är en bra sammanfattning. Dessutom inbrott hos journalisten Mikael Blomqvist och överfall på Annika Giannini, Lisbeth Salanders advokat. Mordet på Salachenko ska nu också räknas dit. Alltså vår uppgift på författningsskyddet är att försvara demokratin mot inre hot, vilket vanligtvis betyder nazister, anarkister. Men nu påstår du alltså att hotet kommer från vår egen organisation.
Torsten. Du får läsa själv. Vi hörs. Du är frikopplad från allt annat. Din enda uppgift är att undersöka sanningshalten i allt det här. För om bara hälften är sant, ja, då står vi inför en konstitutionell kris som vi måste hantera. Jag ska läsa igenom utredningen och kolla upp vem Göran Mårtensson egentligen arbetar för. Därefter ska du undersöka Evert Gullbergs bakgrund. Själv har jag aldrig hört talas om honom, men han måste ha koppling till SÄK. Något annat skulle förvåna mig. Yes. Du, rapportera bara till mig. Absolut. Plague, är du där? Tja, Oskar. Hur mår du? Tack, jag lever. Jag behöver din hjälp. Äntligen. Jag trodde aldrig du skulle fråga. Peter Teleborjan, psykiatriker. Jag behöver tillgång till hans dator. Okej, I fix. Skicka innehållet till Mikael Blomqvist hotmailadress. Japp. Jag kommer behöva din hjälp fram till rättegången. Jag betalar 30 000. Har du cash? Ja. Mårtensson har bostadsadress i Vällingby. Och det här är Lars Falusson, en gammal förbrytare som omskolat sig till låssmed. Ett efterfrågat hantverk tydligen. Och sen väntar de ut Blomqvist. Precis. Hur länge var de inne? 40 minuter. Så Mårtensson har snokat runt rejält i Blomqvists lägenhet. Och Blomqvist såg då? Jag fattar inte varför han bara gick. Förrän jag såg henne här. Hon filmade Mårtensson och Falusson när de gick in i porten. Hon jobbar för Milton Security. Susanne Linder. Han var polis innan fram till 98. Så Blomqvist har anlitat Milton. Verkar så. Kameran är mellan lampan och taket i en smal spalt där. Du kan spola fram om ni inte orkar se när han där petar sig i näsan. Du kan nog räkna med att din lägenhet är buggad nu, Mikael. Vi kan ta bort den om du vill. Och då avslöjar vi att vi vet att du är övervakad. Nej, låt mig vara kvar. Jag kan bo på ett annat ställe. Okej att ge DVD:n till Annika. Men skriv inget om våldtäkten. Det gör jag själv. Det räcker. Har kontaktat Plague angående Teleborjan. Han kontaktar dig om han hittar något. Ser för gamla ut. Herregud, den där färgen gör att det ser ut som någonting från 1910. Det blir helt fel ingång. Men det är rätt, det ser inte aktuellt ut. Färgen ska bort helt. Så har vi ingen bättre bild på den där Salachenko också? Kan du inte höja det här röda då? Att det går upp? Eller större? Ja, absolut. Vi skulle också kunna flytta så att man alltid är det som två. Hej, hej. Jag har kopplingen till regeringen. Gissa vem som besökte statsministern på regeringskansliet den 5 oktober 1976? Ingen?
en Evert Gullberg och någon som kallade sig för Hans von Rottinger. Och de var där 3 veckor efter Salasjenko hade hoppat av till Sverige. Hur fick du reda på det? Jag kollade med diariet på regeringskansliet och de bokför ju varje besök där. Och då fanns det ett enda besök den 5 oktober 1976. Bra där, Christer. Men det måste bevisas. Vi kan ju inte bara påstå att de var där för att informera om Salasjenko. Fanns det några anteckningar? Nej, naturligtvis inte. Det är bara namn och datum. Ja, hur går vi vidare nu då? Jo, vi måste sikta in oss på nivån under, på statssekreterarna. Och det fanns 2 stycken som jobbade där 76 som kan ha vetat om det här. Har vi några namn? Den ena är död då, och den andra är pensionerad ambassadör. Han heter Bengt Janeryd och bor utanför Grisslehamn. Man borde ta ett snack med honom. Ja, bra, jag tar det. Jag kan materialet bättre än du och jag är farligare för honom. Det är ju bara det jag säger. Jo, jag hör vad du säger. Adressen? Ja. Du. Jättebra jobb. Jag är Ekström. Jag fick just ett samtal från åklagare Ekström. Ja, kan vi ta det senare? Jag är på väg till dialys. Nej, det här är allvarligt. Ekström fick ett anonymt telefonsamtal. Mannen som ringde ville träffa honom och prata om Salasjenko. Han ville berätta om grova brott som har begåtts under förundersökningen. Vad för brott? Det sa han inte på telefon. Ekström bad han återkomma på eftermiddagen och så ringde han mig. Ja, det var klokt. Den som ringde vet att det pågår en förundersökning och känner till namnet Salasjenko. Om han ringer igen så se till att Ekström säger ja till att träffa honom. Men förklara att det är vi som tar över nu. Understryk att det gäller rikets säkerhet. Välj en lämplig mötesplats. Ekström? Ja, det var jag som ringde i förmiddags angående Salasjenko. Jag är naturligtvis intresserad av att höra vad ni har att säga. Nu sitter jag upptagen resten av dagen, men senare ikväll, När då? klockan 9 skulle passa mig. Klockan 9 går bra. Du måste ha förstått att det var Gullberg som sköt Salasjenko, eller hur? Ja, du läser ju tidningarna. Jo. Ja. Och varför ringde du till polisen då? Jag väntade att de skulle kontakta mig. Ja, det låter lite bekvämt tycker jag. Jag hade ingen aning om det här med hans dotter. Det är fruktansvärt det hon har blivit utsatt för. Men jag kan försäkra att statsministern inte visste om det här. Och inte jag heller. Nej. Du får övertyga mig och Millenniums läsare om det. Jag förbjuder dig att använda mitt namn i det här sammanhanget. Får inte nämna det. Jag har inte haft någonting med den här verksamheten att göra. Det jag läser här är helt nytt för mig. Okej. Nu har du läst en del av det material som vi tänker publicera. Vi har mycket, mycket mer. Och allt kan bevisas, allt kan dokumenteras.
Jag har inget intresse av att hänga ut dig som person. Men du har ett ansvar och en skuld. Så jag ger dig ett val. Antingen berättar du nu eller så gömmer du dig bakom sekretessen. Det där kallar jag utpressning. Men du kan kalla det vad du vill. Berättar du så lovar jag att inte publicera ditt namn. Statsministern informerade mig om det där mötet i oktober 1976. Han tyckte det hela var mycket obehagligt. Det gällde ju den största militära hemligheten i Sverige, fick han veta. Så han var mycket pressad. Hur många gånger träffades de efter det här första mötet? Nej, de träffades aldrig mer. Han ville inte ha någonting med saken att göra. Han såg till så att jag blev godkänd som mellanhand mellan honom och de som hade hand om Salatjenko. Jag fick avge ett löfte att aldrig diskutera detta med någon, vilket jag heller inte har gjort. Statsministern hade kontakt med Evert Gullberg och Hans von Rottingen. Hade du också kontakt med honom? Ja. Det var en man till. Clinton hette han, som den amerikanske presidenten. Clinton? Ja. Och hur ofta träffades ni? 10-tal gånger under min tid som statssekreterare. Men jag fick inte veta någonting. Bara att Salatjenko samarbetade och att informationen han lämnade var ovärderlig. Och var träffas ni? Ja, det var olika ställen, ofta vid lägenheter ute på stan. Och vem tog över kontakten efter regeringsskiftet? Det vet jag inte. Så du överlämnar inte till någon? Nej. Och du skrev ingen rapport? Nej. Nej, allt var ytterst hemligt. Jag fick inte ens föra minnesanteckningar på våra möten. Så i praktiken betyder det att ingen efterkommande regering hade en aning om att det fanns en sovjetisk avhoppare i Sverige? Det låter konstigt, men det kan vara så. Ja. Hej Mikael Blomqvist. Jag heter Monica Figueroa. Jag kommer från RSP SÄK författningsskyddet. Jaha. Jag är här för att bjuda in dig till en pratstund i lugn och ro. Ja, det är en vänlig inbjudan. Du riskerar ingenting. Får man hämta posten? Det får man. Och ett par rena fillingar? Absolut. Torsten Edklint, författningsskyddet. Blomqvist. Varsågod och sitt. Ja, du förstår säkert varför vi vill träffa dig. Så låt oss gå rakt på sak. Vi har fått bekräftat att det existerar en hemlig grupp, en konspiration, inom en exceptionellt känslig del av statsförvaltningen. Igår kväll hade jag ett möte med statsministern som resulterade i att vi kommer att göra en fullständig utredning av det här. Vilket innebär? En fullständig utredning. Resultatet av den kommer att överlämnas till riksåklagare som får bedöma om åtal ska väckas. Men innan dess så måste vi ha tid att identifiera vilka som är inblandade i det här. Ja, det förstår jag. Och var kommer jag in då? Vi vill veta när du tänker publicera. För om det sker innan utredningen är slutförd så kan det äventyra hela operationen. Och när tycker ni att jag kan publicera då? Ja, där kan ju naturligtvis inte råda över det. Det bestämmer du helt själv, men jag ber dig att samarbeta.
Jag kan ju säga så här att jag är asförbannad på staten, regeringen, Säpo och några andra jävla skitstövlar som spärrar in en 12-årig flicka utan grund på mentalsjukhus och får henne omyndig förklarad. Jag är själv mycket upprörd över vad som har hänt Lisbeth Salander. Men de ansvariga kommer att straffas. Men innan dess så måste vi identifiera vilka som är inblandade. Ja, och det vill jag med. Men jag vill också få Lisbeth Salander frikänd och myndigförklarad i en kommande rättegång. Ja, där kan ju vare sig vi eller regeringen ingripa, som du förstår. Under förutsättning att jag får insyn i utredningen så berättar jag vad jag ska publicera och när. Information mot information. Det här kan lösas ganska enkelt. Vi bestämmer själv vilka medarbetare som vi rekryterar till utredningen. Vi skulle kunna anlita Mikael Blomqvist som en extern konsult. Evert Gullberg. Har du fler namn? Ja, Hans från Rottinger, Fredrik Linton. Den ena är död, den andra är pensionär. Men båda var aktiva i grupper inom 70-80-tal. Gruppen? Ja. Skulle vi kunna ge den ett arbetsnamn? Vi kanske kan kalla den sektionen eller... Sektionen? Mm. Ja, visst. Hur har du fått fram de här uppgifterna? Jag har en bra källa. Ja, kan vi behålla det här stället tills vidare? Absolut, jag fixar det. Lisbeth försökte vid flera tillfällen berätta för sociala myndigheter och polisen om Salatjenkos återkommande misshandel av hennes mor. Men ingen tog den 10-åriga flickans anklagelse på allvar. Det var först när hon i ren desperation försökte döda sin far för att därmed rädda sin mor undan fortsatt misshandel som samhället reagerar. Men inte genom att gripa och straffa Alexander Salatjenko för de brott han begått. Det var istället Lisbeth som bestraffades. 12 år gammal tvångsomhändertogs hon och låstes in på Sankt Stefans mentalsjukhus i Uppsala. Då jag först kom till Sankt Stefans försökte jag förklara vad som hade hänt för Peter Teleborian. Men han ville inte lyssna på mig utan påstod att jag fantiserade. För att jag skulle sluta med det blev jag bältad vid sängen som bestraffning. Under de 2 år som jag var inlåst på Sankt Stefans låg jag fastspänd vid min säng i 381 dygn.
polisen har avlägsnat en kula i huvudet. Kommer hon klara sig? Hon är stabil just nu. Jag tänker skriva storyn om Lisbeth och jag tänker publicera den i nästa nummer av Millennium. Jag tänker be dig om en sak. Skulle Lisbeth Salander vara oskyldig menar du? Allt finns dokumenterat här. Björks utredning stals vid 2 olika ställen samma dag. Det är ju ingen tillfällighet. Nu försöker man sopa igen spåren. Det är ju allvar. Du kan nog räkna med att lägenheten är buggad nu, Mikael. Hur går vi vidare då? Jag har en gammal vän som jag skulle kunna fråga. Torsten Edklint, författningsskyddet. Vi skulle kunna anlita Mikael Blomqvist som en extern konsult. De ansvariga kommer att straffas. Jag ska fan dö för det här. Jag kommer att krossa er. Du kommer inte att göra någonting alls. Vår uppgift är att fatta de beslut som ingen annan vågar ta. Men jag tror Clinton är kapabel till vad fan som helst. Björk är död, Salasjenko är död och innan Gullberg dog försökte han ta sig in till Lisbeth. Tror inte du att det hänger ihop? Och Micke tror att de kommer att försöka tvångsplacera dig på psyket igen. Så du kommer att behöva en försvarare. Jag måste få träffa henne för att göra en utvärdering av hennes tillstånd inför rättegången. Peter Teleborian var här och ville träffa dig. Jag kan inte hänvisa till ditt medicinska tillstånd så länge till. Väckte jag dig? Det är min medicinska bedömning som gäller här, oavsett åklagarbeslut. Vi försöker bara göra vårt jobb. Min erfarenhet är att man kan resonera om saker. Och vad är det du menar att vi ska resonera om? Den där dörren ska hållas stängd. Vad fan? Ja, jag blev faktiskt insläppt. Och du var ju inte här när vi kom. Jag försvinner härifrån, tack. Han hade faktiskt åklagarbeslut. Lisbeth? Lisbeth? Se på mig. Vad gjorde han? Det var vakten. Det kommer inte att hända igen, det lovar jag dig. Jag lovar dig det. Glöm inte bort att ta hand om hans bil. Inga problem. Vi väntar kvar på platsen nu vid en timme. Vi tänkte han kanske hade missuppfattat tiden, men han dök aldrig upp. Det var ju lite märkligt. Har vi tur så kontaktar han dig igen och då måste du omedelbart höra av dig. Självklart.
Vems tur är det idag då? Det är Malins tur, va? Okej. Hur går det? Hej. Är det okej med sushi? Nej, inte sushi, inte fisk. Kyckling teriyaki för min del i så fall. Ska jag hämta lunch till dig, Micke? Nej, jag har inte tid. Okej. Erika, 8 bitar. Vad byta batteri med dig, mitt alla nu. Ja, hur som helst så hittade jag en bild Micke. på honom i arkivet. Den är klockren, det som en fågelholk. Det är någon anonym. Jag tror att det är samma som förra gången. Har fått många sådana här. Fick jag det förra veckan också. Men varför har du inte sagt något för? Jag tog det inte på allvar. Ja, jag ska se om jag hinner imorgon. Teriyaki var det. Va? Teriyaki. Ja. Vi håller det här mellan oss, så pratar vi mer om det senare idag. Okej, får jag ta den här? Ta den. Vill du ha 8 bitar? Jag är inte så hungrig idag faktiskt. Hoppa det. Jag låg fastspänd vid sängen med läderremmar. Det var mörkt i mitt rum. Peter Teleborian stod intill sängen och såg på mig. Han luktade rakvatten. Jag hatade lukten av honom. Han frågade om han fick göra mig glad på min födelsedag. Jag hatade hans röst. Jag hatade hans händer. Det var den natten jag fyllde 13 år. Till Borgens utlåtande. Ett utkast. Det behöver bearbetas, men det ser bra ut. Vi har fått ett oväntat problem. Wadensjö är tydligen försvunnen. Försvunnen? Ja, hans fru gjorde en polisanmälan i Bromma igår. Sist hon såg honom var i fredags morse. Finns det någon risk för att han hoppat av? Han sitter och berättar allt någonstans. Vad det jävla... Skulle Bertil göra det? Nej, Bertil har alltid varit lojal. Ja, jag tycker det känns jävligt obehagligt. Vad är det, Plague? Hallå, vi har ett problem. Vadå? Jag har gått igenom Teleborians hela hårddisk och hans mailbox, men det finns ingenting där. Ingenting? Ingenting som rör dig eller rättegången. Det enda som skulle kunna vara något är 2 korta mejl från någon Jonas på Hotmail. PSU1 klart nästa vecka. Det är från den 20 september i år. Och det andra är lika kort. PSU2 klart imorgon. PSU. Psykiatriskt utlåtande. Eller? Ja, det skulle kunna vara det. Inga filer. Nej. Har han skickat något så har han inte gjort det från sin jobbdator. Förmodligen så har han en bärbar med mobilt bredband. Kan bli svårt att komma åt. Men inte omöjligt. Vid rätt tillfälle är allting möjligt. Jag håller koll på hans mailbox. Gör det, bra. Men du, ring inte någon mer. SMS eller mejla. Okej, hej. Rättegången är fastställd till onsdagen 13 och till dess måste tidningen vara klar. Och vi måste lämna till tryck veckan innan, senast. Jag begriper inte hur det ska gå till. Vad vi får hjälpas åt. Du och Malin skriver om bakgrunden på Teleborian och lite om historik om Sankt Stefan. Så jag vill ha runt 30 sidor. Är det okej? Ja, det är väl okej. Bra. Ja. Så var det en annan sak också. Jag har fått 2 anonyma hotmejl den här senaste veckan, så vi tänkte bara att ni också skulle känna till det. Hotmejl? Fy fan. Vad är det för jäkla idiot som har skickat det här? Har vi polisanmält det här? Nej. Nej. Jag vill inte ha polisen. Inte. Men det här är ju ett allvarligt hot mot Erika ju.
Ja, men för fan, vi tar väl på lika stort allvar som du. Jag vill inte ha polisen här, på redaktionen. Så du menar att vi ska skita i det här? Ja, men för fan, Christer, det är ju inte det jag säger. Jag tänker lösa det här på mitt sätt. På ditt sätt? Vad är ditt sätt då? Ja, men fan, du vet väl lika väl som jag att polisen skiter i sånt där. De gör inte ett skit. Men snälla, sluta! Herregud! Får jag inga fler så ingen skada skedd. Eller hur? Nu tycker jag vi lämnar det här. 30 sidor. Vill du vara en kopp kaffe? Ja, visst. Ja, ursäkta mig, jag måste skynda mig tyvärr. Tack så mycket. Hej. Det är jag. Varför ringer du? Teleborian möter den där Jonas klockan 4 vid ringen på Centralen. Och vad är klockan? Snart halv. Hej, ska vi ta lite blodprover på dig? Jag ska bara gå på toa. Ja, Christer? Jag är mitt i trappan. Ja, just det. Jag ser det nu. Jag är precis nedanför. Jag ser Teleborian vid ringen. Christer, gå fram. Jag stannar här. Okej. Ja. Ja, du borde se honom snart. Svart lock. Jag ser honom nu. Han står där och väntar. Ta det lugnt. Bara ha koll på honom. Inte för nära nu. Nej, det är lugnt. Jag har koll. Det kommer någon nu. Det måste vara den där Jonas. Grå jacka, medelålders. Känner inte igen honom. Vänta, nu går de. Vad ska jag göra? Ska jag hänga på? Häng på, häng på! De går rakt igenom. Ut mot Vasagatan. Häng på! Hörru, Monica? Mikael, Teleborian har ett möte med en person som jag tror kan jobba för sektionen. Va? Nu? Ja. Okej. Var då någonstans? De är på Vasagatan. Kommer du? Okej. Ja, jag kommer. Micke, de går nu. Häng på Teleborian. Och vi följer efter varandra. Ja, jag hänger på. Det är Monica här, i 0530. Jag behöver en slagning på en bil. Det är uppfattat. Teleborian går från ett möte med Jonas Sandberg från sektionen till ett möte på polishuset. Med vem? Då ska vi se. Här har vi Jonas Sandberg. Han kom till SÄK 1998 till kontraspionaget. 2001 så omplacerades han i en hemlig befattning utomlands. Enligt våra egna papper så ska han vara på ambassaden i Madrid, men där har man aldrig hört talas om honom. Som Göran Mårtensson. Officiellt överflyttad till en plats där han inte befinner sig. En manöver som bara kan gå via kanslichef Albert Schenke.
Här har vi fastigheten på sektionen. Det är bostadsrätter, 6 våningar, 23 lägenheter. Jag har gjort en slagning på samtliga hyresgäster, men det är ingen av dem som sticker ut. Utom här, lägenheten högst upp. Jaha. 11 rum och kök, ägs av ett företag som heter Bellona. Ägarna bor utomlands. Jaha, kan man få upp en kamera? Ja visst, har vi tillstånd? Ja, det ordnar jag. Om du ser till att fixa fram en tekanna. Ja, eller nej förresten, jag tar en hemifrån. Hej. Hej. Står jag? Ja, Jag kommer tillbaka. jag är strax klar. Jag ville bara förvarna att polisen kommer imorgon. Okej. Jag skulle förmodligen kunna dra ut på flytten ytterligare några dagar, men mina kollegor skulle undra. Gör inte det. Säkert. Du verkar inte särskilt oroad. Nej. Jag har en present till dig. Varför det? Du har varit en av mina mest underhållande patienter på länge. Om du får tråkigt på häktet, så senaste skriket inom DNA-forskning. Din mobil. I chokladasken. Teleborian kommer att skriva ett expertutlåtande. Och där kommer han att komma fram till att du är i behov av sluten psykiatrisk vård. Åklagaren kräver det, så det är inget konstigt med det. Men det gör att vi måste anlita en egen expert som kommer med ett eget utlåtande om dig. Men Lisbeth, det är för ditt eget bästa. Jag pratar inte med någon psykdoktor. Jag har redan sagt det. Hoppas de passar. Men enda som förlorar på den här inställningen, det är du själv. Men Lisbeth. Misstänkta Lisbeth Salander förflyttades idag med poliseskort från Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg till Kronobergshäktet i Stockholm. Enligt åklagare Rickard Ekström är rättegången i Stockholms tingsrätt planerad till den 6 november.
Som tidigare rapporterats står Lisbeth Salander åtalad misstänkt för mordförsök på sin far Alexander Salachenko som senare brutalt mördades på Sahlgrenska sjukhuset. Enligt polisens presstalesman kommer det att råda förhöjd säkerhet i samband med rättegången eftersom det förekommit hot under polisens utredning. Här har vi Georg Nyström. En kommissarie, har jobbat på RSP6 sedan 1983. Sedan 1996 så är han utredare med eget ansvar. Han gör interna kontroller av ärenden som SÄK avslutat. Här har vi Jonas Sandberg igen. Vad är med det där? Det var någon granne tror jag, Carl Birgersson, 3:e våningen. Honom känner jag, Hallberg. Ja, Otto Hallberg. Just det. Han jobbade på terroristroten för 15 år sedan ungefär. Han sa upp sig 91. Egen firma. Och gissa vem han åt lunch med idag? Ja, ser man på. Kanslichef Albert Schenke och budgetchef Atterbom. Det är så de får sina pengar. Ja, det får ju för en del att falla på plats. Jag vill ha span på samtliga de här personerna dygnet runt. Ja, då behöver vi definitivt mer folk. Ja, jag har funderat på Jan Buglanska och hans grupp. Vad tror du? Absolut pålitlig. Eller har han fullt upp med Niederman? Nej, jag tror inte det. Han verkar ha tagits ut ur landet. Ja, du ska till förhör. Ja, då möts vi då äntligen. Ekström, åklagare. Vi kan väl betrakta det här inledande lilla mötet mer som ett samtal än som ett förhör. Det är ett sätt att bringa lite ordning i den här minst sagt komplicerade historien. Jag utgår från att du inte har något emot det. Anklagelserna mot dig är ytterst allvarliga. Men som åklagare så har jag att ta hänsyn till allt som kan betraktas som förmildrande omständigheter. Det är viktigt att du är medveten om det för din egen skull. Det här är en enkel fråga. Du behöver bara svara ja eller nej. När du åkte ner till Gosseberga för att träffa lilla pappsen, hade du redan då planer på att döda honom? Ja, då får jag väl be advokaterna en gång till då, att försöka få Salander att svara på några frågor. Och då får jag upprepa en gång till att det är min klient själv som bestämmer om hon vill svara på några frågor eller inte. Jag skulle nog vilja be advokaten att ta ett allvarligt samtal med fröken Salander. Och det säger jag för hennes egen skull. Ja. Jag blev förvånad över att hon var så liten och späd. Hon var ju som en liten flicka bara. Janini, hur är det med Lisbeth Salander? En kommentar? Vad säger du om, Hon då efter omständigheterna. vad säger du om anklagelserna? Jag har inga kommentarer till henne just nu. Men du ska ju ändå försvara henne. Du måste ju tycka någonting, säga någonting. Här har du Lisbeths självbiografi. När hon skriver den? Spelar det någon roll? Ja, hon bedöms kunna delta i förhör så att rent fysiskt så är hon väl hyggligt återställd. Ja. Men inte psykiskt då, eller? Ja, men det är väl allmänt känt att Lisbeth Salander under flera år har vårdats på mentalsjukhus. Vilket sjukhus var det? Så du menar alltså att Lisbeth Salander fortfarande är psykiskt sjuk? Det är inte en diagnos som jag kan ställa naturligtvis, men jag har begärt psykiatrisk undersökning för att få svar på den frågan. Vilken läkare kommer göra det? Det kommer att bli Dr. Peter Teleborian, chefpsykiatriker på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Peter Teleborian. Vilken överraskning. För vården av Lisbeth Salander. Finns
det risk för att rättegången skjuts upp? Nej, det tror vi inte. Polisutredningen fortskrider som planerat och rättegången genomförs i början av november om inget oförutsett inträffar. Christer? Är det från samma avsändare? Ja. Det kommer att bli värre nu för er alla. Vadå? Är det vi då, eller? Vad har Micke gjort för att spåra avsändaren? Jag vet bara att han har ringt någon. Ja, det har inte hjälpt. Det är inte bara dig som det gäller. Det är för fan ingen att anmäla det här. Vi kan inte sitta som någon jävla idioter och bara vänta på att det smäller här. Jag vill prata med Mikael först. Ja, då ringer jag. Nej, det gör du inte. Jag är ansvarig utgivare och det är jag som har fått mejlen. Jag tänker inte gå bakom ryggen på Mikael. Vi måste hålla ihop. Och vara eniga, särskilt nu. Jag ringer Mikael. Hej, Lisbeth. Du ska veta att jag är ledsen över att du har hamnat i den här situationen. Jag ska verkligen försöka hjälpa dig på alla sätt jag kan. Min förhoppning är att vi ska kunna arbeta tillsammans, du och jag. Jag tyckte vi lärde känna varandra ganska bra, du och jag. Under den där tiden. Du var en envis och ovanligt svårbehandlad 12-åring. Du bet mig i fingret en gång. Kommer du ihåg det? Du förstod aldrig att beröring kan vara en del av behandlingen som skapar närhet och förtroende. Det gäller särskilt barn. Inser du att jag är den person som har störst möjligheter att hjälpa dig? Gör du det? Men hej, är du här? Jag försökte ringa din mobil flera gånger. Varför svarar du inte? Jag satt och skrev så jag stängt av. Varför lämnar ingen meddelande för? Samma avsändare. Christer försökte ringa polisen idag. Men jag hindrar honom. Vi måste lösa det här nu, Mikael. Du och jag driver den här tidningen. Men vi har ju ansvar för de som vi har anställda. Det gäller ju inte bara dig och mig längre. Jag har varit i kontakt med en av Lisbeths hackerkompisar, Plague. Ja, så då behövs det ingen polisanmälan. Alltså, om det är någon som kan hitta den där avsändaren så är det han. Men det kommer ta lite tid. Det går snabbare än bättre än polisen. Och det har kommit så långt. Pratar vi dagar? Eller veckor? Eller? Alltså, ärligt talat, jag vet inte. Fru Giannini, jag anser att din klient borde slippa den här rättegången. Den här så kallade självbiografin innehåller ogrundade och vettlösa anklagelser mot en rad personer. Inte minst mot Peter Teleborian och mot advokat Bjurman. Jag känner till innehållet. Men måste du då inte hålla med om att det som står här styrker att Lisbeth Salander är i behov av vård? Nej. Eftersom det finns ett alternativ. Vadå? Att det som står där är sant. Och att rätten väljer att tro på det.
Om vi utgår ifrån att Millennium har något att publicera, vad kan de ha? Värsta tänkbara scenario. Att de har en kopia av Björks utredning. Men de kan inte veta något om vår verksamhet. Men han har hög trovärdighet. Det har tidningen också. Man kanske kan sänka den trovärdigheten på något sätt. Hur som helst. Vi måste se till att få ett slut på det här en gång för alla. Hon ringde vår jour 2:15 i natt och hade låst in sig i ett rum på övervåningen. Vi var där 20 minuter senare. Har ni någon spår? Det tog polisen hand om. Vi installerar alarm i huset just nu. Erika berättade också om hotmailen. Det antagligen så hänger samman med det som hände i natt. Ja, jag har en kontakt som försöker spåra dem. För jag vill inte blanda in polisen. Det är dags att göra det nu. Det här handlar om fysiska hot, både mot dig och Erika. Mot mig? Ja, mot dig också. Ditt tysta larm i lägenheten gick på i natt. Han var inne i 17 minuter. När vi sökte igenom lägenheten så hittade vi 180 gram kokain gömt i en av dina högtalare och 120 000 kronor kontanter i din garderob. Men vad fan? De försöker komma åt dig, Micke. När de inte kan komma åt tidningen. Ligger det kvar? Pengarna ligger kvar. Det andra är utbytt. Nej, jag måste ringa Erika. Jag tror att hon sover. Erika? Ja, hej, det är jag. Hej. Ja, jag vet vad som har hänt och det är för jävligt. Jag vill att vi ses nu. Kan jag komma hem till dig? Nej, du ska inte komma hit. Men jag vill att vi pratar igenom det här sen. Jag vill ses nu. Jag måste försöka sova ett par timmar, men... 3:00. Samirs gryta. Kommer du? Eller kommer du inte? 3:00 och jag kommer. Bra. Hej. Hej. Vet du vad Erika håller med? Nej. Hon svarar inte hemma, hon svarar inte på mobilen. Det sista går till tryckeriet nu i eftermiddag. Hon bör se det. Ja, men jag ska få tag på henne. Bra. Förresten, du har besök där uppe. Micke, förstår du vad jag säger? Peter Teleborian har skrivit ett rakt igenom professionellt utlåtande som inte jag har en chans att bemöta. Rätten kommer ju att ta det där. Men det vet vi inte. Jo. Läs så inser du att jag har rätt. Ja, det här har ju sammanställt i samarbete med sektionen. Och kan vi bevisa det? Ja, och hur fan skulle det gå till då? Nej. Jag får försöka skjuta fram rättegången och sen ska jag tvinga Lisbeth till en egen utredning. Nej, det kommer hon aldrig gå med på. Nej. Och jag funderar allvarligt på att avsäga mig uppdraget.
Samirs gryta. Jag känner till den. 3:00 i eftermiddag. Ja, men då drar jag iväg de här sidorna till tryckeriet. Ja. Har vi inte hört någonting från Erika? Jo, jag pratade med henne förut. Hon mådde dåligt i natt, så hon ville sova idag, så hon hälsade. Hur mår hon nu då? Vad bättre? Jävlar, jag måste sticka. Har de fått flera hotmejl? Jag har verkligen gjort ett kanonjobb med numret, allihop. Ska du med och ta en bärs sen då? När jag möter på Samir, så vi får se. Ja, det finns alltså en osäkerhet kring hur flera av de här personerna är knutna till sektionens verksamhet. Dessutom kan det finnas fler som vi ännu inte känner till. Men nyckelpersonen har vi identifierat och de kommer vi att gripa i en samordnad aktion som... Ja, information om det får ni senare. Nu är klockan 2:50. Vi tar paus nu och samlas här igen om en timme. Har det hänt något nytt under dagen? Clinton har varit på dialys och de övriga har kommit och gått. Jonas Sandberg är väl den enda som har varit social. Klockan 10:30 så var han och träffade 2 personer på en pizzeria i Bredäng. Jaha, vilka träffade han då? Det är nya ansikten för mig. Till Balkan-stuk. Men det är ju bröderna Nikolic. Ja, Tommy och Miro Nikolic. De kom från Serbien men har bott i Huddinge. Jävligt otäcka typer. De var shooters under inbördeskriget. Men Miro, han är lyst för misshandel för ett år sedan. De bor ju mest i Serbien så... Tjena Samir. Förlåt, jag är sen. Hur mår du? Vad tror du? Varför ringde du inte natt? Vad skulle du kunna göra? Jag ringde Milton Security för jag behövde hjälp. Vi backar nu, Micke. Samir skryter på Söder, koppla mig snabbt, tack. Jag har stoppat tidningen. Jag har ringt tryckeriet. Har du ringt tryckeriet? Det gäller Malin och Christer också, deras säkerhet. Har du ringt tryckeriet? Jag vill inte ha det på mitt ansvar. Det är för farligt. Fan, helvete. Micke, du har telefon. Nej, inte nu. Men det gör visst viktigt. Förlåt! De skjuter! Hur är det? Är det okej? Här, om du vill torka av dig lite. Hur är det? Ta ut Blomqvist och Berg i fortsoffan. Ut med dem, jag förklarar sen. Går ut genom köket. Köket!
De båda poliserna som var lediga och kom till restaurangen för att äta kände igen de två bröderna, varav den ene var efterlyst för misshandel. Skottlossning utbröt när de skulle gripas, men ingen människa skadades. De två bröderna är nu misstänkta för mordförsök. Satan! Det var en dålig idé från början. Det var inget fel på idén. Felet var att jag inte visste att en av dem var lyst. Det får jag ta på mig. Och vad kommer bröderna Nikolic att säga nu? Ja, jag tror inte de kommer att berätta att de var där för att utföra ett beställningsmord. Så jävla dumma är de inte. Jag pratar med Christer och Malin. De kan ju inte vara på redaktionen efter det här. Jag tänker på Dag och Mia. Vi kunde också ha dött idag, Mikael. Båda två. Det finns ingen jobb som är värt att dö för. Vi vet inte om de bara tänkte döda dig, Mikael, eller om Erika också skulle dö. Men tanken måste ju ha varit att polisen efteråt skulle ha hittat narkotikan och pengarna i din lägenhet och kopplat ihop det med någon jugoslavisk knarkuppgörelse. De andra på redaktionen. Nej, vi har bestämt att stänga redaktionen några dagar tills rättegången är över. Ja, vi skjuter på utgivningen av tidningen också. Jaså? Ja. Så föreslår jag personskydd både för dig och Erika. Nej, jag vill inte ha någon som hänger efter mig. Ja, vi får se hur det går nu då. Har du haft någon kontakt med henne? Ja, Mikael, vad är det som händer? Kommer jag i första hand att yrka på psykiatrisk vård för Lisbeth Salander och i andra hand ett kännbart fängelsestraff. Brukar det inte vara tvärtom normalt? Jo, men i det här fallet så känns ju det psykiatriska utlåtandet så otvetydigt så att jag känner inte att jag har något alternativ. Okej, tack så mycket. Ja, rättegången mot Lisbeth Salander inleds alltså här i Stockholms tingsrätt idag klockan 13 om en dryg timme. Den beräknas pågå i 3 dagar och intresset från både media och allmänhet är stort som ni kan se. Både polis och åklagare har under förundersökningens gång lämnat information till media medan försvaret har vägrat. Herregud. Är det dags? Usch, jag har inte sovit en timme i natt. Det kommer gå bra. Ja, visst. Det kommer gå bra. Så. Tack. Vi ses sen. Hej.
lite till, lite till. Vänta, Och jag kan ju bara beklaga att Lisbeth Salander inte har yttrat ett enda ord under de 7 förhör som har hållits med henne. Den omständigheten försvagar emellertid inte någon av åtalspunkterna. Tack. Då lämnar jag ordet till advokaten. Tack. Från försvarets sida avvisar vi samtliga åtalspunkter. Vi kommer att visa att åklagarens påståenden är felaktiga och att min klient har utsatts för grova rättsliga övergrepp. Jag kommer att begära att min klient förklaras oskyldig, att hennes förvaltarskap upphävs och att hon omedelbart försätts på fri fot. Tack. Har åklagaren något att tillägga? Ja, av flera skäl så vill jag begära att förhandlingarna förs bakom lyckta dörrar. Det handlar ju dels om en utsatt människas psykiska tillstånd och välbefinnande och dels om material som fortfarande är sekretessbelagt och i vissa delar kan komma att beröra rikets säkerhet. Ja, då ska vi börja med att försöka bringa lite klarhet i hur det kom sig att du åkte till Gosseberga för att försöka döda din far, Alexander Salachenko, också känd som Karl-Axel Bodin. Ska vi uppfatta din tystnad som att du fortfarande inte vill svara på frågor? Jag svarar gärna på frågor. Jaha, ja då kanske du kan svara på frågan. Jag har inte uppfattat någon fråga. Jag frågade om du åkte till Gosseberga i akt och mening att döda din far. Du sa att du ville försöka bringa klarhet i hur det kom sig att jag åkte till Gosseberga för att försöka döda min far, Alexander Salachenko. Det var ingen fråga, det var ett generellt påstående där du föregrep mitt svar. Märk inte ord, svara på frågan. Nej, Nej, vadå? är svaret på frågan. Du slog en yxa i huvudet på din far, är det riktigt? Ja. Han blev allvarligt skadad och jag hävdar att detta är försök till mord. Vilken är din uppfattning? Det där var 2 påståenden. Vilket av dem vill att jag ska ha en uppfattning om? Om det faktum att du slog en yxa i huvudet på din far var försök till mord? Det var inte försök till mord. Det var självförsvar. Du, säg till om du behöver något. Kan du fixa cigaretten? Glöm det. Hej. Hej. Hur känns det med bevakningen? Jo, det är väl bra. I alla fall så länge de håller sig utomhus.
Erika. Jag kunde inte göra det. Du är en egoist. Och idiot. Jag kommer stanna hemma den här veckan. Nästa vecka också. Jag måste bli säker på att jag fattar rätt beslut. Ja. Handlar det om oss eller Millennium? Både och. Tror jag. Hör av mig. Sköt om det. Salander, det är dags. Lisbeth Salanders så kallade självbiografi saknar all trovärdighet. Där finns en rad påståenden om olika personer. Det ena mer absurt än det andra. På det hela taget är allt ett uttryck för den paranoida schizofreni som Lisbeth Salander lider av. Kan du ge ett exempel? Ja, det mest uppenbara är skildringen av våldtäkten som hon påstår att hennes förvaltare, advokat Bjurman, gjort sig skyldig till. Hela skildringen med alla sina detaljer är ett klassiskt exempel på den sortens groteska fantasier som barn brukar uppvisa. Nu är ju inte Lisbeth Salander något barn, hon är en vuxen kvinna. Ja, det återstår väl att avgöra på exakt vilken mental nivå hon befinner sig. Men i sak har du rätt. Fast poängen är att hon, liksom ett barn, inte kan särskilja fantasi från verklighet. Jag förstår. 1993 så blev Lisbeth Salander tvångsintagen på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Och under de åren hon bodde där så ansvarade du för henne. Är det korrekt? Det är riktigt. Hur många av de dygnen var hon bältad? Alltså fastspänd i sängen? Ja, det kan jag omöjligt minnas. Men inte särskilt många. Men om du försöker att minnas på ett ungefär? Ja, möjligen ett 30-tal. Men jag förstår inte frågans relevans här. Lisbeth Salander själv hävdar att det var 381 dygn. Det är rena fantasierna. Det faller ju på sin egen orimlighet. Så hon låg alltså inte bältad under mer än 1 år? Nej. Av de 2 som hon bodde där? Självklart inte. Försvaret har vid upprepade tillfällen försökt att få ut Lisbeth Salanders sjukjournal ifrån de åren då hon var tvångsintagen på Sankt Stefans, men utan resultat. Kan du förklara varför? Ja, därför att den är sekretessbelagd. Det är regel att den här typen av undersökningar är det. Det borde advokaten vara bekant med. Här har jag en kopia på Lisbeth Salanders sjukjournal ifrån de 2 åren, 1993 och 1994. Här framgår det klart och tydligt att Lisbeth Salander var bältad i 381 dygn. Advokat Giannini, jag måste ifrågasätta vad det här har för relevans för målet. Jag vill påvisa att Peter Teleborian inte talade sanning i den situationen. Advokat Giannini, de här journalerna från 93 och 94, du kan inte använda dem idag för att ifrågasätta Peter Teleborians trovärdighet.
Jag kände mig som en idiot. Det var inte fel att ta upp det, Annika, för Teleborn är en jävla lögnare. Det bevisas överallt i Björks utredning. Ja, men vad det bevisar är vad han var beredd på att göra då, inte vad han har gjort nu. Vad menar du? När åklagaren kommer att lägga fram Teleborens nya utlåtande så har jag ingenting att komma med. Ingenting. Hon kommer hamna på psyket igen och jag kan inte göra ett jävla dugg åt det. Hej! Vad är det här? Peter Teleborens privata dator. En USB-kopia. Oh. Förlåt, kom. Vad innehåller den? Allt ni behöver. Plus en del nasty shit. Annika, jag har allt du behöver här. Det är samarbetet med sektionen. Tack. Psykiatriska utlåtanden i flera versioner, falska dateringar, mejlkorrespondens. Allt. Annika. Ja, där är du. Det var ju bra. Nej, herregud. Det här kommer jag aldrig hinna läsa. Du läste på lunchen. Det är datumen som är viktiga och vittnesmål understödda. Här är kopiorna. Okej, bra. Jättebra. Ja. Du, vi ses sen. Hej, hej. Aj! Du hamnade på Sankt Stefans när du var 12 år efter att ha hällt bensin på din pappa och tänt på. Ja. Varför gjorde du det? Därför att han misshandlat min mamma under flera år. Den 12 juni 1993 så misshandlade han henne så brutalt så att hon blev handikappad. Fick bestående hjärnskador. Berättade du det för någon? Ja. För de poliser som förhörde mig. För socialnämnden, för olika läkare, för en präst. Och för den där grisen. Varför kallar du Peter Teleborgen för gris? När jag kom till Sankt Stefan så försökte jag förklara för honom vad som hade hänt. Men han påstod att jag fantiserade. Och som bestraffning så bältades jag. Det där är rent nonsens. Det är återigen ett exempel på att din klient saknar förmåga att skilja fantasi från verklighet. Du ljuger, din jävla gris. Lisbeth Salander. I rätten använder vi ett vårdat språk. Ja. Nu skulle jag istället vilja gå vidare med de sexuella övergrepp som advokat Nils Bjurman utsatte min klient för. Ja, men det här hör ju inte till målet. Det är ju dessutom fullständigt absurda påståenden utan tillstymmelse till bevis. Det hör visst till målet, som ett exempel på de rättsliga övergrepp som Lisbeth Salander har utsatts för. När det gäller Fredrik Clinton får vi räkna med att han kan vara på dialys. I så fall på Karolinska sjukhuset.
Ni får alla här kompendiet med all nödvändig information. Jag upprepar. Grupp 1, Bublanski. Grupp 2, Svensson. Grupp 3, Modig. Grupp 4, Figueroa. Grupp 5, Holmberg. Vid eventuella frågor och oklarheter vänd er till respektive operativ chef. Lycka till. Här inne pågår alltså rättegången mot Lisbeth Salander som enligt dagens sensationella nummer av Millennium har utsatts för en rad rättsövergrepp iscensatta av en hemlig organisation som kallas Sektionen. Rättegången är nu inne på sin 3:e dag. Du hävdar alltså att advokat Nils Bjurman har förgripit sig på dig? Ja. När skulle det här i så fall ha skett? Inte i så fall. Det skedde tisdagen den 18 februari 2008 och fredagen den 7 mars samma år. Det står tydligt i min biografi. Polisanmälde du de här våldtäkterna? Nej. Varför inte? Polisen har aldrig tidigare lyssnat på mig när jag försökt berätta någonting för dem. Sökte du någon gång läkarvård för de skador som du påstår att du ådrog dig? Nej. Pratar du överhuvudtaget med någon om det som hade hänt? Nej. Framlidne advokat Nils Bjurman har aldrig dömts för något brott. Han har aldrig polisanmälts. Han har aldrig varit föremål för någon utredning. Däremot så är det min uppgift att påminna om att Lisbeth Salander är diagnostiserad som paranoid schizofren. Hon har tillbringat flera år på barnpsykiatrisk klinik. Hon står under förvaltarskap sedan sin 18-årsdag. Och hur beklagansvärt det här än är så har ju det sina orsaker. Lisbeth Salander har en helt egen förvirrad världsbild. Den framträder med all önskvärd tydlighet i den här självbiografin. Ingenstans framstår hennes brist på verklighetsförankring så tydligt som där. Och det är med bakgrund av den som vi ska försöka bedöma trovärdigheten i hennes ord och påståenden. Är åklagaren färdig? Ja. Tack. Då kan advokaten lägga fram sin bevisning. Tack. Peter Teleburian hävdar att Lisbeth Salander ljuger om påståendena att hon har blivit sexuellt utnyttjad av advokat Bjurman. Åklagaren är av samma uppfattning. Jag ska nu visa en dokumentation på att det som Lisbeth berättar till alla delar är sant. Jag vill först fråga dig, Lisbeth, när är den här inspelningen gjord? Den 7 mars 2008. Jag använde en dold kamera. Är jag också snäll? Är du snäll? Är du snäll? Det är för sent. Stoppa filmen. Det räcker. Varför spelar du in den här filmen? Nils Bjurman hade våldtagit mig tidigare. Han hade tvingat mig till oralsex. Han krävde mer i fortsättningen för att jag skulle få mina pengar. Det här var enda sättet att skaffa bevis mot honom. Det enda sättet att få honom att sluta. Ja. Vi tar en paus. Vi behöver 20 minuter.
Får jag föreslå om vi kan förlänga till en timme? Jag tror att vi behöver samla oss efter det här. Då gör vi det. En timmes paus. Ursäkta att jag är sen. Det är okej. Tack. Ursäkta mig, men presenterar advokaten nya handlingar i målet? Nej, det är samma handlingar som rätten redan har med smärre men avgörande skillnader. Tänker komma till det, tack. Då lämnar jag ordet till advokaten. Tack. Ja. Ingen kan längre förneka att Lisbeth blivit utsatt för grova sexuella övergrepp av sin förvaltare, advokat Nils Bjurman. En person som hon trodde att hon kunde lita på. Och som jag sagt tidigare så illustrerar det här en typ av övergrepp mot Lisbeth. Övergreppen har både varit psykiska och rättsliga. Och den person som bär ett tungt ansvar för det här, det är doktor Peter Teleborian. Han har 1993 tillsammans med Gunnar Björk, som är en medarbetare ur en illegal grupp inom Säkerhetspolisen, skrivit ett rättspsykiatriskt utlåtande som avsåg att spärra in ett farligt vittne, det var Lisbeth Salander, på en sluten psykiatrisk klinik. Det får ju finnas någon måtta på vilka anklagelser. Ursäkta mig, men nu är det jag som har ordet här. Och detta skedde alltså efter det att Lisbeth hade hällt bensin på sin far, Alexander Salashenko, i ett desperat försök att rädda undan hennes mor ifrån misshandeln. Men de som skyddade Alexander Salashenko, de såg till att tysta ner den här händelsen, hemligstämplade utredningen. Och istället så tog man med Peter Teleborians hjälp till att spärra in Lisbeth på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Men det här är ju en oerhörd anklagelse. Jag har försökt hjälpa Lisbeth Salander på alla sätt. Hon har försökt mörda. Igår föredrog Peter Teleborian för oss här i rätten sitt nya rättspsykiatriska utlåtande. Återigen avser det att tvångsomhänderta Lisbeth Salander och spärra in henne. Men precis som 1993 så är även detta ett falsarium. Det här är ju fullständigt... Jag måste be dig att låta advokaten tala till punkt. Tack. Tack. Utlåtandet bygger på så kallade observationer av min klient. Och de här observationerna ska ha skett från det att hon flyttades till Kronobergshäktet den 6 oktober. Och de lär ha avslutats den 5 november. Är det korrekt, Peter Teleborian? Ja. Jag ber rätten lägga de här datumen på minnet. Du lär också ha sökt tillstånd att besöka min klient när hon låg på Sahlgrenska sjukhuset men nekats. Stämmer det? Jag ber att få kalla 2 vittnen. Ja. Känner du igen det här dokumentet?
Ja. Det är det psykiatriska utlåtandet om Lisbeth Salander skrivet av Peter Teleborian. Och det finns i 3 versioner. Den första är daterad 20 september och den andra den 1 oktober. Och det här det är den 3:e som är daterad den 6 oktober. Du överlämnade de här dokumenten till mig. Och jag har noterat att det första utlåtandet från 1 oktober är identiskt med det utlåtande som Peter Teleborian fördrog för oss här i rätten igår. Daterat till den 5 november. Det är ju minst sagt anmärkningsvärt. Min slutsats är alltså att Peter Teleborian har skrivit de här utlåtandena innan han har träffat Lisbeth Salander. Och därmed saknar det all sin trovärdighet. Kommissarie Edklint, är det korrekt att du har fått de här rättspsykiatriska utlåtandena om Lisbeth Salander utav Mikael Blomqvist? Ja. Och vad är dina generella slutsatser när du läser igenom dem? Ja, de är falska. Av det enkla skälet att de har författats långt innan Peter Teleborian hade tillfälle att träffa Lisbeth Salander på häktet i Stockholm. De är dessutom tillkomna i samarbete med en viss Jonas Sandberg. Det är lögn. Är det lögn? Nej, inte alls. Dokumenten är daterade och det finns utförlig mejlkorrespondens mellan Peter Teleborian och Jonas Sandberg som visar detta. Han ingår i en illegal grupp som funnits inom Säkerhetspolisen sedan mitten av 1970-talet och som beskyddat Alexander Salasjenko. Samma grupp låg bakom beslutet att låta spärra in Lisbeth Salander på Sankt Stefans sjukhus 1993. Jonas Sandberg är dessutom en av sammanlagt ett 10-tal personer som då har anhållits av riksåklagaren. Han är misstänkt för delaktighet i mordet på Gunnar Björk. Möjligen ytterligare ett mord. Vi har gott om bevis och flera erkännanden. Vill Peter Teleborian kommentera detta? Det väntar 2 poliser utanför salen. De vill ta med sig Peter Teleborian för förhör. Och varför det? Han är anhållen. Misstänkt för grovt brott mot lagen om barnpornografi. Närmare bestämt för innehav av närmare 8000 barnpornografiska bilder och filmer som finns i den där datorn. Den här är beslagtagen. Snälla följ med här. Varsågod och sitt. Ja. Rätten har inte kunnat bedöma all den information som har getts här de senaste timmarna. Men finner ingen anledning till att hålla Lisbeth Salander frihetsberövad. Du är alltså fri i väntan på dom. Ja. Just det, jag har nycklar här som Micke gav till mig som ska till dig. Är du säker på att du inte ska med till Millennium? Ja.
Du kan släppa mig här framme på Folkungagatan. Du vet att det är Mickes förtjänst det här, va? Ja. Men... ja. Och jag får fortfarande inte veta var du bor. Nej, inte nu. Kanske sen. Vad tänker du göra nu? Jag måste kunna få tag på dig. Det återstår fortfarande saker att göra. Du kan nå mig på mejlen. Vad bra. Hej då. Varför gick det så här, tror du? Ja, rättvisans en gång. Så nu blir det fest? Nu är det fest. Berätta lite. Vad tänker ni göra framöver? Nu börjar det, hörni! Förlåt. För bland annat mord. Organisationen som har verkat ifrån den här våningen i Stockholm har dessutom legat bakom grova rättsövergrepp mot Lisbeth Salander. Men historien börjar redan på 60-talet. Då grundades sektionen med uppgift att vaka över nationens intressen. Formellt existerade de inte och de bedrev sin verksamhet från den här privata våningen på Östermalm. Mycket tyder på att inte ens rikspolischefen kände till denna hemliga grupp. I mitten av 70-talet rekryterade sektionen en sovjetisk toppspion som sökt asyl i Sverige. Lisbeth är frisläppt i väntan på dom. Det betyder att befriande max villkorligt. Här. Vadå bouppteckning? Jag är arvet efter Salashenko. Jag vill inte ha någonting efter det svinet. Nej. Men du är myndig nu. Så jag behöver din underskrift i vilket fall för att visa att du har tagit emot det. Det är värdepapper för 300 000 plus att fastigheten i Gosseberg är värderat till 1,5 miljon, Lisbeth. Jag vill inte ha med det att göra. Sen är det här. Ett gammalt nedlagt tegelbruk någonstans utanför Norrtälje. Där bara tomten är värderat 150 000.
Sälj skiten och skänk bort pengarna. Jag tycker att du ska läsa igenom det i alla fall. Sen kan jag sälja det åt dig. Micke hälsar till dig. Pizza i Vosala. Varsågod. Tack. Hej.
förtjänar att dö, ditt jävla missfoster. Ja, hallå? Får jag numret till en motorcykelklubb i Svavelsjö? Vem är det? Det ska du skita i. Är du intresserad av Ronald Niederman eller inte? Okej, jag lyssnar. Alarm. Polismördaren Ronald Niederman finns i Skederyds tegelbruk utanför Norrtälje. Ett mc-gäng håller på att ta ihjäl honom. De är tungt beväpnade. Står jag? Jag låg i badet. Har du sett nyheterna? Nej. Ronald Niederman är död. Det var någon gäng från Svavelsjö MC som tog död. Ja. Och din gamla kompis, hans Sonny. Han blev skjuten av polisen och försökte skjuta sig fri. Tack för allt. Tack. Tack själv. Vi hörs. Vi hörs. Absolut.